Sjöpoj! Alla Steakhouse Lovers, välkomna till ett nytt gott avsnitt med mig, Kapten Mat. Äntligen så är det slut med kräftskivor, det är slut med surströmming och kamerakvinnan har faktiskt varit inne med ett avsnitt emellan också. Men nu är ordningen återställd. Idag så ska jag bjuda på Wallenbergare på hjortfärs. Jag har gjort lite frysrens och hittade faktiskt ett paket med hjortfärs från Lindesberg när jag var uppe och spelade in ett avsnitt med Chris Clafford i vintras. Och den har legat i frysen och väntat på mig ända fram tills nu. Så den ska jag laga finfina Wallenbergare på och serverat med lite smörstekta kantareller och även lite råröda lingon och lite annat gott, lite goda tillbehör så. Så häng med, kör vi igång direkt här. Och jag börjar helt enkelt med att göra i ordning Wallenbergarna. Och hjortfärs är ju en väldigt mager färs egentligen. Och då passar ju den alldeles utmärkt att göra just Wallenbergare av, där vi ska hälla i 3 deciliter grädde ungefär. Vi börjar med den. Och salt. Typ en halv tesked. Och jag har 500 gram färs har jag. Och så ska vi ta äggulor, 3 stycken. Och vän av ordning sparar ju naturligtvis vitorna. Jag är lite mer slarvig, jag har ingen avsättning för dem idag, så att då så skickar jag ut dem. Även om det kan svida, speciellt i dessa tider när allting har blivit så dyrt också. Så skulle man naturligtvis ta tillvara allting. Svartpeppar eller vitpeppar. Och sen ta lite franska örter i det. Sen när vi har blandat runt det första omgången där, så tar vi och tillsätter grädde. Och här så tillsätt grädde tills ni känner att ni har en riktigt bra konsistens. Det kan vara ett par 3 deciliter eller vad det nu kan bli. Så här tycker jag nog att det blir en bra konsistens. Och den här smeten är ju alltid lite lösare än när man tillsätter ströbröd till exempel. Det binder ju ihop det på ett helt annat sätt. Så att vi börjar steka på svampen något. Salt och svartpeppar på svampen. Och här väljer man hur knapperstekt man vill ha kantarellerna. Jag är nöjd med dem där nere, får de ligga här uppe och fortsätta här och puttra på. Sen tar jag och formar de här till små biffar helt enkelt. Och de här är ju så pass lösa i smeten så att det går egentligen smidigare att doppa en träslev i vatten istället för att doppa fingrarna då i vatten som man gör normalt sett. Och sen så vält ut dem. Så ser ni, glider de ut där som en liten fin biff. Och säg på ett halvt kilo sådär, ni får en 4-5 biffar eller någonting. Lägger vi den sista biffen i mitten där. Låter dem steka där på lägsta temperatur i lugn och ro. Under tiden så tar vi och gör våra råröda lingon. Superenkelt, köp frysta lingon.
i affären. En burk eller en förpackning på 250 gram brukar jag vara. Och så i med kanske en halv, en deciliter socker. Och rör runt. Detta har jag stått ute och gjort på vintern vid något tillfälle. Kommer du ihåg det, kamerakvinna? Jag skulle precis säga det. Kommer du ihåg det? Ja. Och det smälte ju aldrig. Det smälte aldrig. Fick ställa den på stek eller för att få lite värme där. Det problemet kommer vi inte ha idag. Däremot så kan man göra detta lite tidigare innan man ska börja laga maten. Så någon timme innan eller någonting sånt där så ligger det och drar till sig riktigt gott så. Så enkelt är det, rårörda lingon. Och det kan ni räkna ut själva, bärhalten här blir ju väldigt, väldigt hög jämfört med de som ni köper i affären då, färdig sylt. Då var det klart där. Ska vi ha som lite garnering bara. Sen har jag gurka, västeråsgurka heter de. Yes. De är små. Mm. Kommer här kvinna hem med fyra stycken, så de har jag sliceat upp på längden. Gjort en 1-2-3 lag med ättika, socker och vatten och har egentligen bara det. Skulle man kunna ha någon dillkrona eller lite gott där i, men vi ska se om vi hittar lite persilja här borta. Så kan man busa lite grann och lägga i några matskedar gin i det eller någonting också. Får man en liten trevlig touch på det. Och här har jag färdigkokt färskpotatis som jag bara ska steka upp i hällen sen i det här goda smöret eller det fettet från färskbiffarna. Just nu är det bara olja då, men det ska i lite smör så småningom där också. Och då steker ju så fint här så man vill inte riktigt störa dem heller. Men jag tror att vi får göra det ändå. Oj, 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 oj. Och i detta läget här så vill jag ha i lite smör också som får smälta ner här. Lägger upp dem lite grann på kanten. Och så drar vi ner de här fina kantarellerna. Vänder runt dem. I smöret och de här goda köttsafterna som har kommit från biffarna. Oj, oj, oj. Hade en liten skvätt grädde över här och den måste lägga i den där. Oj, oj, oj. Skulle jag haft en konjak i bakfickan, en flaska, så skulle det kommit en liten skvätt konjak i det här med. Och varje Wallenbergare här har nu en liten generös hög med kantareller. Och i det här sista smöret, återanvänder det igen. Så lägger vi en kastrull med färskpotatis. Och ökar på temperaturen till max där nu. Så vi får en liten, den brynt yta på den. Det kan vara trevligt. Och det är faktiskt inte bara i frysen jag har varit och rensat, utan även i kylen, så jag har hittat en belgisk körsbärsöl. Det är alltså en sherry ale, en belgisk variant, så det ska bli jättespännande. 6,5%. Så det är väl
En rätt skön styrka i den. Man kanske kan sabrera det, jag vet inte. Vad tror vi kommer att kvinnan? Ska vi prova? Ja, och du. Ja, du. Min kära kapten. Vi provar. Vi får vi se. Det gick. Sen är ju champagne naturligtvis, det är högre tryck i champagneflaskor. Lättare att sabrera. Vilken härlig färg. Ja, verkligen. Nu dricker ju inte du öl, det vet jag. Men jag skulle ändå vilja bjuda dig på ett glas. Ja. Tack. Varsågod. Får vi se, körsbärsöl. Skål. Gud vad rätt den satt idag. Oj. Alltså det var till och med så jag skulle kunna tänka mig. Hög syra i den. Väldigt hög, ja. Syra. Och välbehövlig i värmen. Nej, det var riktigt nice. Nu stänger jag av värmen här. Och nu ser ni, nu har potatisen fått en liten brynt yta där. Wow! Wow, säger jag bara. Nu har det här legat ett tag, jag kommer inte ihåg vad den kostar, men riktigt intressant öl. Verkligen. Ska vi se varenda också. En Wallenberg är gjort på jordfärs. Med smörstekta kantareller och en liten skvätt grädde i dem. Och så har vi en egeninlagd gurka och rårörda lingon. Smörstekt färsk potatis. Nej, det är bra. Alltså det är bra på riktigt där. Jag har svårt att säga, skulle det vara blindtest så här och jag skulle ha väldigt svårt att säga att det där är gjort, men riktigt intressant kött faktiskt. Bra. Äter alldeles för sällan. Så en gurka, den känner ju på att ligga och dra till sig kanske något dygn innan eller så. Ja, alltså det är ju... Åh, de här lingon, jag är så svag för såna här lingon. Rejäl, bra mat. Med belgisk körsbärsöl. Wow. Wow. Nej, mina vänner. Det här är riktigt gott att göra på stekhjäl. Biffar i alla dess former är ju riktigt tacksamt att göra. Och rensa frysarna. Utlaga lite mat här nu i augusti. Passa på. Ni som inte lagar mat året runt, så men passa på åtminstone nu i augusti, september. Ja, det var vad vi hade att bjuda på idag. Tack för att ni har tittat. Nya avsnitt varje torsdag 16.00. Kom gärna med lite förslag vad ni vill att jag ska laga. Eller kamerakvinnan också. Så kan det bli mycket gott här på kanalen. Eller kommer det att bli naturligtvis. Så skepp ohoj och ha nu en riktigt trevlig helg, alla stekhjälslovers.